kommer till Husqvarna Garden den här tisdagskvällen. Småland is back. Som har hänt har ju förenat hela hockey-Sverige, ja, hela hockey-världen. Fortfarande är i chock efter det ofattbara som inträffade i Ryssland förra veckan.
målet är imponerande. Ja, verkligen. Det gåshud här när de rullade upp den här banderollen på kaptensan där i flygkaptensmössan. Laget möttes som bekant på annandagen i Oskarshamn där det blev straffavgörande. Oskarshamn in lite vacklande defensiv. De har alltså bara vunnit en av de tre senaste. Och det är väl kanske där problemen lite ligger. Ja, vi hörde Tumell tidigare också som lite med matchandet. Mycket matcher i ligan, COL. De hade flera på landslagsspel och så vidare. Så att, det är klart att det... Bjuder på tunnelbanevagn med Linus Klasen som lokförare. Oj. Han har själv uttryckt att vi måste bli vår egna lokförare nu och kliva in.